1992, det var året då Lisa Nilsson släppte albumet Himlen runt hörnet. Och det är 30 år sedan nu, Lisa. Det är 30 år sedan och det är helt otroligt och fantastiskt. Och gav hit som Himlen runt hörnet då, Varje gång jag ser dig, Allt jag behöver nu till exempel. Vilken låt tycker du är bäst? Jag skulle nog säga att Ändå faller regnet är en av mina favoriter. Den är fin. Jag och Lisa har gått igenom varenda låt från den här succéplattan. Och det här specialavsnittet av Hitfabriken finns ute nu. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast. Yes! Det gör det!